Tjenare! Idag är vi ute i skogen. Idag går vi en liten promenad som heter Fjällastigen. Ligger i Herrljunga kommun. Den här har jag aldrig gått. Och jag bara såg skylten när jag var ute med lastbilen häromdagen. Och körde. Ja, den har jag ju läst om. Den måste jag prova. Så idag då så svängde jag in hit då. Men jag har inte hoppat på. Den startar egentligen i Molla. Jag är strax utanför Borgstena. Och där står en skylt in Fjällastigen. Lite trixigt att parkera där. Men det gick rätt bra. Jag började köra in en bit på stigen först. Men upptäckte att nej, det var nog inte rätt. Jag får backa ut igen. Och då körde jag på stigen. Ja. Den är 10 km lång. Står det i alla fall. Så får vi se vad det blir utav det. Jag var tvungen att googla här med så att jag verkligen var på rätt stig här. Jag läste om den förr, det ska vara väldigt vackert här. Men just nu har jag glömt att läsa på också då. Så att man lever i nuet, man bara gör. Sen blir det givetvis lite matlagning. Idag blir det en chili con carne. Det kan vara gött en sån här då. Det är varmt. Klockan är ju bara 10:30. Och det är 25 grader. Det är bra. Så att man får dricka mycket vatten. Ja. Ja, jag gick ner här. Det var blåa markeringar här. Det var vitgröna jag skulle följa om jag har fattat det rätt. Så att här var nog fel. Lite svårt markerat här får jag säga. Det borde ju vara ner där tycker man. Men jag får gå här uppe på vägen lite till och se om det dyker upp någon markering här. Det är ganska jämnvuxet nu men det är precis i början här på sommaren och det är grönskar som allra värst. Det är väldigt fint här i alla fall. Kolla här. Ja. Inga markeringar här. Nej, det ska jag nog. Man ska nog ner där då kanske. Jag går några meter till här. Nu har jag hittat en informationstavla här. Som är för den här bokskogen då, Hultleden. Det är den lilla som är in där. Det var där jag gick in, jag kom nog där nerifrån. Så gick jag in där, så vände jag. Här är tavlan, så då är jag ju på rätt här. Så ska jag fortsätta på den här vägen bortåt där. Alltså dumt när man inte har någon karta och det inte är så bra markeringar. Men den bokskogen där ska jag stanna en dag och gå också. För den såg jättefin ut där. Ja, jag fortsätter bortåt här. Här kommer en skylt här. Oj men. Min magkänsla var rätt. Här står det Fjällastigen. Ja, det var ju gött att vara rätt. Här är ju Pippis sockerdrickaträd också. Ja, det är fint. Inte så farligt med mygg och knott så här den här tiden på dagen. Men jag har ju givetvis sprayat mig. Och när jag ska stanna sen så har jag med min sån termacell. Den där gas
gasgrej till myggen. Jag visar sen. Ni har säkert sett sådana 1000 gånger. Jag har säkert visat den med. Den är väldigt effektiv. Det var ju en fin liten plats. Ja, vi är bara 2 kilometer in på leden. Här sitter till och med någon där borta och badar. Eller solar. Ja, lite tidigt att laga mat här. Vi får hoppas det kommer något mer fint ställe. Det var en perfekt liten glänta där nere annars. Ja, man får ju chansa lite också. Skulle gärna vilja vara runt 5 kilometer. När vi lagar mat. Ja, än så länge. Väldigt vackert. Fint. Lite kuperat här. Det är bra för flåset. Man får lite träning inför sommarens bravader. Här svängde jag av leden, det stod utsikt 250 meter. Jag får att vi kostar på oss 500 meter extra för att se om det är något vackert att se på i landskapet. Det brukar det ju vara. Ja. Och det var lite utsikt mellan träna, men det var inte lätt att se liksom. Det är inget speciellt man ser så. Det är skog och ja, lite bebyggelse där nere. Men ja, svårt att säga vad det är man ser. Men det är ju fantastisk höjd vi är på egentligen. Det kan jag ta reda på. Tog man in i fjällkartan. Även att vi inte är i fjällen så visar den höjden där jag står just nu i alla fall. Jag står 270 meter. Det är ganska högt för att vara Västra Götaland. Vad har vi? 314 tror jag. Något sånt där. Eller 305 är vår högsta punkt. Den ligger utanför Lysehamn. Ja, då går vi tillbaka till leden. Ja, här går ju stigen rakt fram trodde jag. Men här var det en liten skylt där så det står Fjällastigen. Så får man svänga här då. Ja, det gäller att vara uppmärksam på skyltarna här. De sitter både högt och lågt. Men oftast så märker man ju när man har gått fel ganska snabbt att här nu när jag har gått några meter här då. Då kommer det ju en stolpe där. Och hade jag då gått på den andra stigen där nere och fortsatt rakt fram. Så hade jag ju märkt efter en stund, det kommer ingen stolpe. Det här måste vara fel. Får man gå tillbaka. Kan hända. Kan hända oss alla.
Men man får vara lite uppmärksam när man går på såna här leder så att man kommer rätt. Jag ska inte säga att det är dåligt markerat, men det är markerat. Men det är lite... ja, de står lite konstigt till ibland. Här blir man lite kluven då, vad ska man göra? Vi är 3,7 in på vandringen. Ska man ta den här, det står ju rastplats där på skylten. Ska man gå dit? Jag vet ju inte hur långt det är åt det hållet. Men det borde ju bara vara några hundra meter. Eller ska jag fortsätta fjällastigen? För det är mollaleden där, det är en annan led. Nej, jag kör vidare på fjällastigen. Jag borde hitta något bra här borta. Det är ju det, ibland på de här milslederna och sånt så finns det inga bord och ingenting sånt. Men jag har ju min lilla stol med mig så det räcker att jag har en liten glänta bara eller något så blir det bra. Vi chansar. Man måste ju gambla lite ibland. Ja, nu stod det ju rastplats där igen. 150 meter tror jag det stod. Den tar vi. Det var nog en sjö där nere. Det kan bli fint. Såg ni det också nu? Han satt upp en lapp där också om att man inte ska elda. Det är torrt i markerna. Man ser här i bäckarna och sånt. Det är inte mycket vatten i år. Så att... Nu slutar vi elda. Det sa jag ju redan i förra filmen att jag hade gjort. Ja, och låg steget före. Jag ser ju här. Där det brukar vara sankmark där, det är inte mycket vatten. Det är nästintill tört. Inte för att jag skulle vilja gå där nere utan spången, men... Det här blir ju precis perfekt. Det är precis på 5 kilometer. Passar mig fantastiskt. Hoppas det är ett fint ställe. Det är det som är så spännande när man går på såna här leder där man aldrig har varit förut. Här står en skylt här jag måste läsa med. Välkommen till rastplats. Stanna gärna och njut. Men var aktsam om naturen. Särskilt omringarna här. Ja, det är så svårt att se. Det är Molla byalag i alla fall som har hand om det här. Det här är inga. Oj då, här var en fin liten rastplats. Så ser det ut här. Det är också bra, de har en spann och en vattenkanna. Det är bra om man eldar och det skulle ta sig så kan man springa hit till sjön och hämta vatten då och släcka. Det är jättebra. Det skulle vara på alla de här grillplatserna och sånt vi har. Där skulle man behöva ha en hink. Det finns på en del ställen. Jag ska bara stänga av klockan där att vi är framme. Det skulle man ha på alla ställen med en hink och så att det går att släcka. Ja, men här får vi laga lite mat då. Då behöver vi nog inte använda våran stol idag. Här har vi då termosellen. Den har startat. Man drar bara spaken så och trycker på start. Så tar det några minuter innan den
ger ifrån sig riktiga dofter och sådär då va. Så sticker alla krypen ifrån oss. Det är jättebra. Idag tänkte vi göra en chili con carne. Då har vi lite kryddor. Lite extra kryddor. Vita bönor i tomatsås. Jag tog med lite kycklingfärs. Krossade tomater. Och vi kör så att påsen blåser iväg. Två lökar och två vitlökar så vi får lite sting i grejerna. Det blir bra va? Vi har kniven. Vi har kök. Vi kör inte med det vanliga köket utan vi kör med den här vi kör i den här grytan. Den gillade vi. Det var lite bättre för er att se också. Väntar vi med att tända den pyttelite där. Kniv. Så skär vi till där vi skrev på oss en sås så vi kan använda den. Ja, härlig idag. Det är varmt. Det är lite småskugga i skogen när man är ute och går så här. Det är bättre att vara på så här än på helt öppna ställen nu när det är så här varmt. Nu vad jag kom på jag ska göra? Jag ska öppna den här. Jag var nere vid sjön och badade igår och satt och drack en öl. Och då hade jag blöta badbyxor på mig så att stolen är blöt. Så att jag glömmer av det. Och jag tog ju inte bilen till sjön då. Jag tog ju cykeln givetvis. Eftersom jag drack en öl. Lägger vi den så den får... Det är knep om skalet sitter väldigt hårt på vitlöken, då kan man vad heter det, bara banka till den lite. Och väldigt ont bak på hälarna i mina skor här. Vet inte vad det är för fel på dem. Jag har inte riktigt gillat dem sedan jag köpte dem. Då hackar vi upp lite lök. Sätter vi lite låg värme på pannan. Då har vi lite olivolja.
och vid stekspade. Det jag försökte säga förra gången jag var ute med den här lille, den är ju från Ikea då. Det försökte jag ju säga. Det gick ju sådär. Men den är inte bara från Ikea. Den är från barnavdelningen. Det är ju sån där barnleksak. Ta i lite mer olja. Så. Så, det var en jäkla fart på kastrullen här. Den blir nästan bränd, löken. Det var inte tanken att den skulle bli riktigt så bränd. Kan vi ha lite lägre ändå, tror jag, utan att det stannar upp. Ja, så går. Sen då har jag ju torkad färs idag då, det behöver man ju absolut inte ha. Man kan släppa med sig lite vanlig köttfärs ut. Nu råkar jag ha en liten slatt kvar där som jag tänkte jag gör åt. Man kan ha vanlig köttfärs, så bryner man ju det här ihop med löken där. Men min behöver inte brynas där, för den är ju brynd hemma redan. Den behöver ju bara svälla istället. Kör vi lite bönor där. Det här är ju så enkelt. Det är ju små... skälla godis från småbarn. Och detta puttrar en 4-5 minuter, va? Sen ställer vi den åt sidan i ett par minuter så köttfärsen får svälla upp riktigt. Sen är det klart. Ska vi krydda lite här med. Lite chiliflakes måste vi ha, det är ju trots allt en chili. Och vi behöver ha lite vanligt chilipulver. Så där. Och vi ska ha lite salt. Maten är ganska söta. Vi ska ha lite peppar. Jag tycker det kan passa med lite vitpeppar också. Där har vi en grund. Och vad hade jag? 60 gram ungefär. Det är två portioner med kycklingfärs var det jag hade där. Så att det blir ju två portioner här. 30 gram är ungefär en portion. Det blir ju när det är, innan det är torkat, är det ungefär 100 gram. 100 gram kött är ungefär lagom i en portion.
Ja, men det man kanske ska ha lite mer chili så det blir lite sting i grejerna. Några flakes till så. Så kör vi lite sånt till med. Jag tror det blir bra. Det blir bra. Många som undrar över mina kryddor. Jag har ju en påse så här. Så har jag de här små rören där. Då har jag ju grillkrydda, chili. Chili flakes. Vitpeppar, svartpeppar. Vitlökspulver och sen en liten burk med olja. Och sen har jag alltid med mig lite extra kryddor sådär. Om det är något speciellt jag ska laga. Man får anpassa det lite efter vad man ska göra den dagen. Men är vi i fjällen och sånt där. Då är ju allting färdigkryddat. Då har vi inte det här med oss liksom. Det är bara på dagsturer. Var det någon mer som frågade. Vad har jag i ryggsäcken på en dagstur? Jag har myggspray i sidofacket. Jag har en extra skjorta med mig. Som idag hade jag ju stolen också. Jag har en keps. Ja, den hade jag ju på mig. Jag har ett... Vi börjar här då. Här har jag ju kaffe. Filter. Och koppen då. Ja, en liten trasa där och när jag tvättar och gör rent grejerna. Sen har jag ju min sked. Den behöver jag ju strax. Som idag har jag med mig den här i onödan egentligen, för den använder jag inte. Men jag vill ha lite vikt i ryggsäcken inför sommaren så jag tränar upp och går med lite tyngre ryggsäck. Och sen då så när jag är ute då så har jag givetvis med mig det jag ska laga för dagen. En liten smidig skälbräda. Nu är den i trä, lite tyngre. Har jag heller inte med mig annat än när jag är ute och lagar mat så här. Man får anpassa liksom så det är aldrig samma grejer i ryggsäcken. Vi ska, det här kokar ju bra nu. Vi ska faktiskt stänga av den. Och så lägger vi på locket. Då kan den ligga där en stund. Då har vi gått igenom kryddorna där. En skjorta där. Jag har med mig ett litet stativ. För man vet ju aldrig hur förhållandena ser ut. Det kanske är en berghäll, det vet man inte. Så det har jag med mig. Jag har med mig ett litet vindskydd, alltså inte för kroppen då, för köket. Ifall det är väldigt blåsigt så jag måste skärma av. Det har vi använt i någon film någon gång. Den här kommer vi till lite senare. Jag har med mig en skräppåse. Jag har med mig mitt vattenfilter och mitt vatten i vattenflaskan. Skulle ta slut. Nu har jag inte druckit så mycket idag här. Men när jag lagar mat och sånt så går det åt lite ibland och sådär. Jag har regnskydd till ryggsäcken. Lite toapapper. Tänk för att man blir lite... Och behöver göra nummer två. Jag har extra... gas. Och sådana där pads. Till termacellen. Ser ni när den börjat ryka nu? Det kanske inte syns i kameran. Men nu går den på högvarv. Nu funkar den. Då lyser den blåa lampan där. Det är väl det jag har där. Jag har givetvis regnjacka och regnbyxor. För vi är i Borås. Även om det är sånt här väder. Igår kom det spöregn när vi var vid sjön. Så vi fick fly hem. Jag hade en extra tub med gas också faktiskt. Ja. Det är det jag har med mig på en sån här dagstur. Och så har vi då. Den här lilla förbands... ja, den kan vi lägga i sen. En lilla första hjälpen och lite sånt där då va. Det har jag i en extra påse här. Jag har tejp. Jag har lite tabletter i såna här... Det där är nog koltabletter ifall man skulle få diarré. Jag har Voltaren. Jag har Alvedon. Såna brus då man lägger i vattnet. De går ut fortare. Och sen har jag Ipren med mig.
Och jag brukar ha Alvedon har ju där. Så Ipren. I medicinväg liksom. Sen har jag en sån här mygghuva. Om det skulle bli alldeles för jävligt med mygg någonstans. Och i min förbandslåda. Jag har gjort ett litet hopaplock liksom. Jag har här. Det är sån här Compeed. Och lite andra plåster där i den. Både små och stora. Jag har ett bandage. Jag har lite silvertejp och lite eltejp. Det är alltid bra att ha. Jag gillar inte att ha det på flaskan som en del har. Mera plåster. Jag har ett litet sykit. Med nål och tråd och lite grejer. Man kan laga om det är något som går sönder. Jag har en pincett, några säkerhetsnålar. Den här har jag alltid med mig, den här. Jag har en liten sax. Om det är någon nagel som skaver i, så det blir blödare. Om det växer ut lite för långt, då kan man klippa av lite på den. Och har jag en laglapp här. Det är nog till mitt tält. Ja, det är det. Det ser jag. Det är den tunna, fina duken där. Och några såna här som man tejpar fast på ett sår. Ja. Det är väl det nödvändigaste man behöver ha med sig. Sen kan man ju ha en jättestor och tung förbandslåda om man vill. Jag har valt att bara ha det allra nödvändigaste. Det är man kan stoppa om det är något. Och en liten blödning eller något. Är det en större blödning då får man ju ta skärpet och dra till. Och så kanske dra en skjorta eller någonting, va. Och man får improvisera, va. Man har ju gjort lumpen, va. Så att man har ju fått lite utbildning i det där. Nu var jag inte sjukvårdare då. Jag var MC-ordinans. Men det var en kul tid. Men det var länge sedan. Jag låg på Ing 3 i Boden. Om det är någon som har varit där så lägg en kommentar. Ja, det var faktiskt en rolig tid, lumpen. Det saknar man ibland. Ja. Det är det jag har med mig. Det är inte mycket som är onödigt. Jag menar, jag använder allting idag. Det som är onödigt då är väl... Ja, idag är vattenfiltret onödigt. Men jag försöker alltid ha med mig det. Ja, det som för vana byter jag ryggsäck så flyttar jag över vattenfiltret. Skulle jag tappa vattenflaskan, den skulle kanske gå sönder. Eller jag kanske ställer den här och så glömmer jag den. Ja, då kan jag alltid fylla på vatten i en bäck och ta nytt vatten så jag inte blir utan. Man kan inte, det är inte bra att vara utan vatten. Det går åt vatten. Jag menar, jag har druckit 3 deciliter nu på 5 kilometer. Så det går åt lite grann. Vi ser här hur köttet verkar. Det är svält nu. Ja, det har det. Ja. Sätter på locket där en minut till. Sen är det mat. Och så samlar jag allt skräpet i en påse. Så får man med sig det hem. Och hittar man något mer skräp här också så kan man ta med sig det också. Tycker det är väldigt oansvarligt utav folk att lämna så mycket skräp som de gör. Det är alldeles för mycket ute i naturen. Ja, nej. Nu äter vi. Och jag kommer ju inte äta upp hela den här grytan. Det är en sak som är säker. Det var ju hur mycket som helst. Mm. Det var gott, det var länge sedan jag åt chili con carne. Nu kunde man ju haft en liten brödbit eller man kunde blanda till lite ris eller sådär, men jag vill äta det så här. Jag försöker äta lite mindre bröd och sånt. Min kropp mår bättre utav det. Jag har förätit mig på vetemjöl. Jag är lite överkänslig mot det.
Ja, det var gott. Det var lite... känner man, det var lite drag i den. Hallå, hallå. Härligt, lite kvalmigt ute i Roman. Ja, men det är friskt och skönt ändå på något vis. Ja, fläkten hjälper. Ja, det är gött när man är inne i skuggan här i skogen. Ja. Så där. Då är man mätt och belåten. Jag åt faktiskt inte alltihopa. Jag hällde tillbaka lite i en påse där. Och la det i min soppåse och tog med mig det hem. Jag lämnade ingenting i skogen idag. Det är bra. Ja, det är härligt. Ja, då fortsätter vi. Jag startar upp min klocka här igen med så att jag... gång. Och start. Så. Man vet hur långt man har gått och... hur långt man har kvar och lite sådär va. Alltid gott att veta massa saker och ting. Det blir lättare att gå då när man inte behöver gissa. Ja, jag tycker det har varit bra här idag i alla fall. Jag är nöjd hittills. Nu är jag tillbaka ute här där jag svängde av. Så. Ja, visst är det vackert. En gammal grusväg där gräset har tagit över. Ja. Ja. Jag får säga att det har varit många fina partier på den här. Lite grusväg, lite skogsvandring, skogsstig och så såna här fina. Ja, nej, det är bra. Det blir en tumme upp. Så. Har vi nog kommit fram till det som är fjälla. Kanske därför det kallas fjällastigen till och från här. Oj. Det var ett gammalt. En gammal stubbe. Nu gissar jag bara att det här är fjälla, att det är därför det heter fjällastig. Det förstår ni va? Jag har inte läst på. En sån där som vi brukar säga, en riktig killgissning. Många gånger är de rätt. Jag har gått 7,5 kilometer. Och nu stod det igen här, rastplats. Nere vid en sjö här, så jag ska gå ner och titta. Men här är det folk som badar, så här kommer jag nog inte filma. Jag stänger av här nu. Ja, det var en barnfamilj med lite hundar och sådär. Så att, ja, det var tur jag hade stannat på den förra och checkat. Nu ser jag här, mitt batteri börjar bli dåligt med. Så, att... så nu har jag gått... 9,3 kilometer. Så nu är turen snart slut här. Mitt batteri är däremot nästan helt slut. Mors dag med. Jag får skynda mig hem och fira lite med frugan och barnen. Och ja,
Ja, det har varit en fantastisk dag. Fin natur. Det är både landsväg, det är fina skogspartier som här. Kolla bara bortåt där. Ja, vad fint det är nere där. Det ser man ju inte alltid i kameran. Så är det någon som bor i närheten och känner för att gå på någon stig de inte har gått, så kan jag verkligen rekommendera den här fjällastigen. Det tillhör Molla, tror jag. Herrljunga kommun i alla fall. Utanför Borgstena. Jag höll på att göra en vurpa där. Ja. Ja. Tyckte ni detta var trevligt? Lägg en tumme upp. Och ni som känner för att prenumerera, tryck på prenumerera-knappen. Och tackar vi för idag. Vi syns snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej!